Hej och välkomna till Belgrad i Serbien. Vad händer i denna video? Varför är det så mycket folk här? Det har varit en demonstration mot någon utvidgning av något slag. Utvinning av någon mineral här i Serbien. Men det är inte det som videon kommer handla om. Videon kommer handla om hur vi tar oss från Belgrad till Budapest. Så det kommer bli en resevideo detta. Men nu är det... Vad är det? Lördag kväll i Belgrad. Vad ska jag göra? Det blir inte mycket, men här har varit en demonstration. En väldigt fredlig demonstration. Och jag har inte varit med på det här alls. Jag har bara gått upp. Tyckte det var bra inledning på videon. Och nu kör vi en resevideo till Budapest. Så häng med till Budapest. Jag ska inte åka ikväll. Jag ska åka imorgon vid lunch. På söndag. Lunch på söndag åker jag till Budapest med Flixbus. Och ni kommer att få se priser vad det kostar att resa mellan Belgrad och Budapest. Det tar ungefär 6 timmar. Jag tror inte det blir en jättehändelserik bussresa. Det är därför jag börjar här. Det är i händelsernas centrum. Så häng med till Budapest. God morgon. Nu så drar vi till tågstationen, eller busstationen. Och tar en buss till Budapest. Men vilket andra hem. Oj. Att andra hemmet säger var bra, men då skulle jag betala för precis allting. Jag checkade ut och gick och handlade lite. Kom jag tillbaka och ville använda toan och så. Men nej, du har ju faktiskt redan checkat ut, så jag vet inte om du får gå på toaletten här. Va? Och så sen bara, okej, du får gå. Helt, jag vet inte. Ja, det var en i personalen var sjukt otrevlig och hon jobbar nu. Annars var de väldigt, det var annat folk som jobbade. De var faktiskt trevliga. Men nu går vi till busstationen. Först ska jag kanske hitta något att checka lunch på innan vi tar bussen. Nu är klockan 11 och bussen går ungefär 12:30 och det är en Flixbuss för 599 kronor. 6 timmar resa, så 100 kronor i timmen kostar det att ha en resa i Europa. Men nu drar vi. Och ni ser att jag är nytrimmad här också. Tröttnar på skägget lite. Så det blir lite kortare nu. Men så en ny Andreas, nygammal Andreas. Ja, jag hamnade på Bafiano innan avresan till Budapest. Ska vi se. Thank you. Så jag har beställt min favoriträtt här faktiskt. Ska vi se vad det är. Se om den är klar. Ah, perfekt. Mumsigt väl. Ja, en lunch för 166 kronor. Ja, vi börjar spendera, man spenderar mycket pengar här i i Belgrad. Och jag har budgeten från mina tidigare
videosar på den här kanalen har ju gått upp ganska många procent om man säger så. Men, jag är ju snart hemma igen så får man börja tjäna ihop pengar igen. Men nu drar vi mot busstationen. Så häng med. Kommer in på plattformen så måste man betala ytterligare en skatt. 3 euro skatt. Om man ska betala, väldigt mycket, man måste betala skatt och vara i stan också. Och här och... Okej. Thank you. Så, då här i Belgrad vill de har betalt för allt. Vad skulle du betala en citytaxa här också? Så ska man betala för att komma in på busstationen. man blir lite trött. Även om det inte är mycket pengar så är det så här principsak. Vad betalar man för att komma in här liksom? Det borde väl gå på bussbiljetten tänker jag. För bussbiljetten var inte billig. men det kostar bara 30 kronor att komma in. Men som sagt, de små avgifterna som är helt onödiga. Ja, men nu kör vi Budapest och ser om vi kommer undan lite billigare här. Det gör vi nog inte. Vandrarhemmet för en natt där kostar 30 euro. Ja, nu väljer jag lite mycket kanske. Men det är gött att resa. Jag blir bara lite irriterad när man går ut här och bara, du måste betala en skatt. Ja. Och ska skatta på allt. Det är som i Sverige. Så turistgas ska man betala också. Ja. Livet som turist är inte lätt alltså. Men nu kör vi. Vi har precis korsat gränsen. Åh, herregud alltså. Vi har... Ja, jag vet inte, det finns inga ord. Jag åker buss som sagt. Vi har stått på gräns mellan Serbien och Ungern i 5 timmar. Det är sjukt. Nu är vi på något family hotel och de vill att vi ska... stanna ytterligare 20 minuter och det kan vara bra att käka något. Men jag har käkat massa riskakor så jag är inte så sugen på att käka. Jag vill bara komma till Budapest. Jag vill inte vara här. Jag vill inte vara här längre. Det är sjukt.
Jag fattar inte hur... Ja. Det var det värsta... Och sen när man gick in och bara... Till där man passkontrollen, så att säga. Bara visa upp passet. Ja. Så frågade jag... Ja, det. Oh, man är trött. Bara sitta och vänta. Och något som ni kanske inte vet om mig. Det värsta jag vet är att vänta. Vänta är något som jag inte klarar av. Men nu så är det 2,5 timmar till Budapest. Så vi får hoppas på att det går lite snabbare nu. Och att vi inte stannar någon mer gång. Vi skulle vara framme 18.30. Vi kommer vara framme runt midnatt, tror jag. Men ja. Sånt är livet som en resenär. Finner inga ord. Jag får nog bli lite mer effektivare där, tror jag. Vår gränskontroll. Nu kör vi. Oj. Det här är kul här. Men vi ses förmodligen i... Förhoppningsvis på Budapest busstation. Nu har jag ju internet här igen. Nu har vi i Ungern funkar ju internet, kan man ha samma internetoperatör som i Sverige. Så man behöver inte bry sig om att köpa simkort och sånt, utan man kör sitt svenska simkort och surfar och ringer som man gör hemma. Så det är ju en fördel när man är i EU eller Schenkelområdet. Som är det vi lever. Jag vet inte skillnaden riktigt. Tror det är samma. Men här har vi flixbussen. Nu drar vi till Budapest. Ja, välkomna till Budapest. Klockan är bara 11. Då ska vi ta oss in till stan. Man kan antingen gå en timme, man kan ta en taxi, Uber eller Bolt, förklart. Eller tunnelbana på 20 minuter. Vi får se vad vi gör. Förmodligen tunnelbana. Jag tror det är tunnelbana. Men välkomna till Budapest! Efter 5 timmar försenad. Ja, så blir det ibland. 5,5 timmar alltså. Nu är vi här. Då ser vi hur länge jag är i Budapest. Jag tänkte åka ganska snart, men jag får se. Kanske bli kvar lite, för jag kanske behöver vila lite också från den här bussresorna. Ja, men nu kör vi. Ja, nu kör vi Budapest. Om ni ser så blir det tunnelbana. En biljett för 13 kronor kostar att åka tunnelbana. Så ungefär 1 euro. Så vi ska ner här nu. Vi har kommit ut från tunnelbanan och mitt in i Budapest nattliv, en söndagskväll. Men nu kör vi, det är bara 5 minuter kvar. Fem minuter kvar, så ska vi ta 30 euros vandra hem i 2 dagar.
en tunna till. Se vad de erbjuder för att få ut av frukost också. Det är kul. Det är mycket kul. Ja, jag har kommit till rummet. Det verkar vara, jag tror jag hamnat på ett partymandahem, verkar så. Men det här får man för 30 euro per natt. Ja, en säng. Vi får väl, jag ska gå och käka något även om klockan är mycket, men en dusch. Det är ganska fräscht ändå, skulle jag säga, för att vara ett partymandahem. Det var länge sedan man var här. Man har väl inte varit på sådana stationer riktigt, kanske. Nej, vi får se. Vi går ut i lobbyn igen där. Vart jag kommer ifrån? Här är det bra. Ja, men ja, vi går och käkar nu. Sen går vi och lägger oss. Sen så, i nästa video får vi se vad vi gör. Men på programmet är tvätta. Jag har inte tvättat på ja, för länge. Jag har hittat en bra tvättställe. Det är ingen vandrare som vi har varit på som har haft ett tvättservice. Sen är det ingen av dem som heller inte hittat så här laundry service utanför. Eller så var det här. Ja, här. Checka upp den här, så får vi se vad vi gör. Men tack för att jag har hängt med på den här lilla vloggen. Från Belgrad till Budapest. Då ska vi se den nästa video på det blir Budapest. Skål!